Ja, Conny, nu, nu är vi på rull. <laughs> Okej, okay, cool. Är han en liten luta. Ja, du. Är... Mm. Rid i natt, låd, låt budkavlen gå. Mm. Det är folkbildning. Oh ja. Något så so in i helvetet, Men alla vill inte se det fortfarande. Det är många som fortfarande vägrar. Ja. Mm. Jag har en skock med dysterkvistar som... <laughs> ja. Ja, vad ska man säga egentligen? Man kan säga att det skaver och svider för många nu. Men det gör ju det. Ja, det gör det. Ja, och det, det är inte så att jag gläds åt det. det gör jag inte, men... Nej. Det är det som det är bara. Ja, det är väl det va? Mm. Faktiskt. Alltså jag önskar väl inte folk lidande sådär men jag orsakar inget för dem heller. Det gör de själva genom att förneka verkligheten. Mm. Ljuger man för sig själv så gör man. Ja, i någon omfattning blir det ju då till slut i alla fall. Mm. Så är det ju. Och ja, jag vet inte. Går ju ihop rätt så dramatiskt skulle jag säga. Nu. Mm. Det är ju en konvergens som vi inte har sett någon gång och vi får ju aldrig heller... Nej. Och vi får ju dessutom ja, verkligen hjälp på traven, det måste man ju säga. Ja, <laughs> mer hjälp jag trodde för ett gäng år Att vi skulle få både från media och Någonstans så tror jag att det är på grund av att man inte ser den hjälpen som det blir lite så här? Att man, man ser inte vad medierna egentligen gör för någonting nu? Nej, man är väl fast, många är ju fortfarande fast mm. i gamla invanda tankemönster om hur, vad medierna gör och alltid har gjort. Mm. Så. Precis, men man gav sig väl knappast in i det här folkbildningsprojektet grundat på en amerikansk Stingoperation alltså. Med mindre än att man hade hela planläggningen klar för sig i mål. Om oh, man gjorde det så gjorde man bort så sig. Ja. Mm. Det verkar ju som att den här fyraårsperioden som ligger efter Donald Trumps presidentskap, där den är på något vis planlagd på ett sätt som, ja det har nog aldrig varit så, människans historia tror jag. Och sen är det utförgrenat då på något vis globalt. Och, och på vissa håll så har det här uppenbarligen varit igång, ja, sen långt innan Donald Trumps presidentperiod. Uppenbarligen har det det, ja. ja. Det måste vara så. Ja, det finns liksom inte så mycket att välja på en känsla av. Nej men så ungefär. Det är väl så lagom dags att börja då och Ad, eller, adressera kärnan liksom när det, när det inte är förberett. Då kanske man skulle hållit käften istället. Det hade varit bättre i så fall, ja. Inte stå och gapa om Eriksson precis innan valet. Nej, det. <laughs> det är så. Ja, det. Är så. Det var ju ett överraskningsmoment som hette duga. Mm. mm. Ändå står han i nästan samma andetag och säger i alla fall i närtid och säger att han ska införa överraskningsmomentet igen som militärdoktrin. Så är det också. Mm. Men det är klart att... han säger ju så mycket. Ja, det är ju det liksom. <laughs> ja. Du, det är fredag. Minsann. Ja. Det är december nu. Tänk vad tiden ja, det, är det ja. kommer. Och nu är det bara den här månaden kvar och sen är det 2024. Mm. Ja, och jag kan säga att den här månaden blir den mest händelserika månaden hittills i det här folkbildningsprojektet. Är det någon som ja, har något annat att anföra så gör gärna det alltså. Men, men, ja, ja, absolut. Ja, mm. yeah. du, det är helt fantastiskt alltså så här på en fredag. Den 1 december 2023. Mm. Och ja, vi får eh, köra lite, lite glädjefyllt och, och helt enkelt eh, eftersom det är fredag så är det vi för alltså. mm. ett adventsmys. Ja, lite så är det också. Va? Ja. Ja. Julmysigt då finns det där. Bjälleklang mm, akut, mm, och en Lite bjällerklang och röda kulor. Och Rudolf ja. Mm. Rudolf ska vi inte glömma. Nej och ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här och ni märker ju att det är många som försöker stickas lite och greja men man ska tänka efter vad leder det här till egentligen? Vad är nettoeffekterna av det här? Vi har ju sagt där runt 8, 9, 10 där någonstans så är det ju väldigt många kritiska grejer som inträffar. Mm. Det verkar vara riktigt planlagt alltihopa. Men som sagt det största av tack för att ni utöver den förändring som vi vill se i vår omvärld och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Mm. Spänn... Och tack även till de som inte håller med faktiskt. Ja lite så kan man det... nästan säga ja, också. Ja, för det, det blir ju mm. ändå de som gör att man får Mm. läsa sin Ja det är ju så lite grann. Ja. det måste finnas sådana. Ja. ja. Hur irriterande det... är de kan upplevas emellanåt. Så... Som svensk alltså. de Som svensk är man ju extra motsträvig till sånt liksom. Vill, vill man ha tyst i klassen liksom. Ja, lite grann ja. Mm. ja. Det är lite grann som den här Stig Järrels hets liksom. Ja det vet jag inte. Ja hets med... Stig, Jär... ja, Stig Järle... ja, Det är en gammal, gammal film eller? Ja, just det. Det, är det. Ja, jag har jag har nog aldrig sett. Det. Nej, Han var en elak lärare. Fan vet om han inte hette Caligula också. Ja, det, det, ja, det. <laughs> Nej, jag, jag har ingen aning. Nej, jag jag, jag, jag har aldrig varit någon filmmänniska. Det fria tänkandets tid. Ja. frihanden, Frihamnen. Frihamnen. Ja. ja Hamnen är frihamnen. Mm. Mm. Ja, de har parkerat en båt. Det är mycket med de här båtarna. Här. <laughs> ja. ja. Och det är inte, ja, inte bara vanliga lastbåtar. Det är mycket färjor. Ja, och inga här. Några av de här. Alltså. Och det är till och med ombyggda nu. Det mm. mm. verkar vara liksom som en, en pandemi nästan. <laughs> ja, de byggs om till lo logementsfartyg. Också ja. Och den här som ligger i Frihamnen den har ingen bildäck överhuvudtaget. Okej. Okay. Ja. Hey, Nej. då skulle de inte köra de här bilar då. Nej det skulle de inte göra. Frihamn <laughs> ja. ligger nära. Ja. Kaknästornet ligger nära. Okej. Okay. Redby Media alltså. Ja <laughs> ja. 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 Före detta Ericsson Broadcasting Group. För <laughs> Jag vet ju inte. Man. Ja, det är nog för att inte. till och med svenskar ska kunna mm. se. Ja, vi kommer ju tillbaka till det. Så det... Mm. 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 Och, och för att göra oss lite milda till sinnet och glada sådär så eh, Dagens Nyheter tar ta fasta på det här med Stockholmsbyråkratin ordentligt. Det var ju sagt i den här Ja administrativa brigaden alltså. Mm. Regeringskanslier. Ja Det är 5000 hövdar, ja, jag vet inte vad man ska säga. Ja. Bläckfisk typ. Ja jag vet inte. Och när man går ut med det här nu som man gör här på eh, DNs artikel, eller DN går ut med sina artiklar och regeringskansliets nya direktiv, den som arbetar för tidavtalet kan få högre lön. Liksom. Ja, det är väl nästan så ja. det känns ju lite som man, så att säga, om inte å våra vägnar så i vart fall under, eller ja och samhällets långsiktiga hållbarhetsvägnar då så känns det som man står i begrepp och förklarar att det finns 5000 man som inte byter tjänst bara för att man byter regering om man säger så. Mm. Ja. Det sitter en hydra på plats som inte rör sig mm. så smidigt och snabbt och lätt. Det kanske är av en anledning alltså. Det kan vara så. Mm. På regeringskansliet jobbar nämligen närmare 5000 personer. 5176 tror jag du, du sa någon gång. Mm. Och något sådär. och så runt ett par hundra byts ut. Varje mm. De flesta tjänstemän är i alla fall opolitiskt tillsatta och, och är oberoende som det heter på Stockholms byråkratiska. Mm. Mm. De har alltså kvar sina anställningar oavsett vilka som sitter i regeringen. Mm. Praktiskt. Ja, de, de, de har inte kommit på det från den djupa statens sida, det tror jag inte. Det, det är ju lite Saltsjöbadsandömet. <laughs> <laughs> ja, intressant. Lönesättningen är individuell och differentierad. Det innebär att utgångspunkten är att lönen ska baseras på personernas kunskap, kompetens och erfarenhet och resultat. Men, men de sakerna i, i, i sin tur. Måste ju kanske också sättas i ljuset av med vilket syfte Precis verkar så. de här egentligen? Ett mm. av svenska språkets viktigaste ord. Syfte, mm. intention. Mm. Precis. Mm. Och just nu pågår den årliga löneredovisningen på regeringskansliet. Förra veckan skickade förvaltningschefens kansli ut ett direktiv till chefer på departementen som anger hur översynen ska gå till. I direktivet framgår att regeringskansliet särskilt kommer att prioritera personer som arbetar med och genomdriva Tidöavtalets politik. Arbetsgivaren avser i detta särskilt uppmärksamma skickliga medarbetare som arbetar inom delar av regeringskansliet där kompetensförsörjningen bedöms som särskilt viktig för att uppnå verksamhetens mål och krav för att biträda regeringen i genomförandet av sina politiska prioriteringar. Och som det kommer till uttryck i regeringsförklaringen och tidavtalet står det i direktivet. Och den här formuleringen har på ja, rätt naturliga grunder fått eh, ett antal medarbetare att eh, om inte höjat på ögonbrynen så i vart fall hickat till en smula. Nästan för... som du borde designat för det. Maybe baby alltså. Ja. Jag fick veta av min chef att jag inte skulle kunna få något högre lönebåslag. Motiveringen var att jag inte arbetar med ett politikområde som prioriteras enligt tidavtalet säger en anställd på utbildningsdepartementet. Ja. En annan person på Klimat och näringslivsdepartementet säger att han, hen först trodde att det rörde sig om ett missförstånd. Jag frågade en kollega och det visade sig att hon hade hört samma sak från sin chef. Det här är en politisering av verksamheten som gör mig orolig. Lön är ett viktigt styrmedel. Vi tjänstemän ska inte ha några lojaliteter åt något håll. Nä. Vad är det man har sina Nej, är det, lojaliteter åt? Inte mot lönen då Nej, jag vet inte. Det är ju ett viktigt styrmedel så uppenbarligen har de en lojalitet mot det. Ja, jag, jag förstår inte riktigt vad hon menar. Här. Jag Eller? tror inte så säker på att hon förstår själv vad hon menar och säger. Faktiskt. Ja, ja. Men de Ut, utan, utan att vara var så ironisk som jag är menar du kanske? Mm. Kanske. Ja. Ja, det här är... är... Det ska inte vara någon politisk, ja vi blir väldigt överraskade och vi har inte varit med om det här tidigare och det ska inte vara någon politisk inblandning i lönebildningsprocessen. Vi förstår inte riktigt hur vi ska tolka det här säger Åsa Erba Stenhammar, förhandlingschef på ST då, en fackförening här. Ja... Plötsligt kom bara nya prioriteringar. Under hösten kom de lokala arbetsgivar och arbetstagarorganisationerna fram till en överenskommelse om löneprocessen där den politiska prioriteringen inte ingick. Enligt SD var den färdigförhandlad. Senare visade det sig att formuleringen om tidavtalet lagts in i efterhand. Ja, kan man göra så? Va? Ja, Tydligen. Plötsligt kom nya prioriteringar som inte har diskuterats mellan fack och arbetsgivare. Det börjar lukta lite fack och arbetsgivare här. Saltsjöbadsavtalen kanske eller är det rent av Elon Musk? Ja, Man vet ju inte. Det är oklart varifrån dessa kom, men det finns en tydlig uppfattning om att detta kom från politiskt håll och inte från arbetsgivarens håll, säger Åsa Erba Stenhammar. Hon fortsätter på regeringskansliet, så är det en ganska stor skillnad mellan arbetsgivaren, regeringskansliet och de politiker som sitter i regeringen. Mm. De verkar självsvänga, säger hon det? Eller hur menar hon? Ja, öppet för tolkning. Ja, det sökt företrädare för re på Regeringskansliets förvaltningsavdelning för en intervju via myndighetens presstjänst. De har avböjt intervjun, konstigt nog. Ja. Men skriver i en kommentar vilka medarbetare som ska prioriteras i årets löneöversyn baserat på de analyser som respektive departement har genomfört gällande inom vilka områden utifrån regeringens politiska prioriteringar det finns utmaningar att rekrytera och behålla kompetens. Alltså. Vi har väl lyft frågan med vår motpart, Arbetsgivarverket, och vi är helt överens om att det i lönebildningsprocessen inte ska vara någon politisk påverkan, säger Åsa Erba-Stenhammar på ST. Eh, är det inte tjänstemännens uppgift att följa politikernas vilja då? Jo, vi ska ju utför en verksamhet som är beslutad, det är ju en självklarhet men det här är något annat. Det finns en oro för att det här ska bli en politisk styrning. Ja, att vara opolitisk tjänsteman är något som våra medlemmar håller väldigt högt. Ja, det är en kärna i den svenska statsförvaltningen. Ja, annars skulle de ju åka ut varje gång det var val och regeringsskifte. Mm. Mm. Finns det så någon annanstans att man liksom, att administrationen får gå liksom då? Ja. Oh. Men inte här alltså? Inte här nej. Ja. Vi har en bättre modellen alltså? Ja, helt klart. Ja. Oh. Ja, det, oh, det är ju konstigt. Vi är trots allt en humanitär stormakt och allt det där. Ja, också. precis. <hör> ja. Oh. Oh. Så nej, det, mm. det blir inte bättre än vad det är här. Föregångsland som alltid. Ja. De här människorna är alltså rena altruister? alltså. Ja. De är där enbart för att alla andra ska kunna ha det bra. Mm. De är där enbart för att underlätta och hålla igång mm. samhället. Men Så att de, alla dess medborgare de... kan springa runt ja, och, men... och göra som de vill. Eller hur? Ja men det är ju det vi ska mm. tro då. Ja. Ja. Och, och nu har de en plötslig rädsla för att de ska bli Politiskt styrda och det innebär med andra ord att den politiska styrningen är inte att betrakta som altruistisk och för allas bästa. Är det så de menar? Så måste de menar det är svårt att tolka det på något annat sätt. Blir det inte det lite fel då? Ifall de säger att politikerna bara syftar till att gynna sig själva eller vad är det någon annan de försöker gynna eller vad är själva poängen här? Nå, det, är ett, det är ett enskilt intresse som politikerna gynnar i så fall, det är helt säkert. Ja, i alla fall. Sen kan man ju diskutera vilket det är, men ja. jag vet Så många frågor så lite svar. Ja, eller hur? Ove mm. Norberg som är en förekommen man, inte bara till efternamnet utan lite i övrigt också. Han tycker att det finns en bild, han fick en bild som han upp där. Alltså. Det, ja, jag vet Det kanske är på han, Stockholmsbyråkratins far. Va? Jag inte, jag ser, det ingen. ser det ut att vara i alla fall. Ja. Jo, det har jag lagt upp en bild ja. ja. <laughs> på. En gammal herre. Ja. <laughs> det skulle ju kunna vara det. Ja, han ser lite oxlik ut. Han, ja, ja, ja. Ja. Eller, han är en stjärna kanske. Ja. Och Arbetsgivarverket säger att det här öppnar upp för misstolkningar. Alltså. Undrar, vem som har, eller man undrar vem som har sanktionerat det här överhuvudtaget. Mm. Ja. Det undrar statsvetarna också. Till det. Ja, det är, det, det, det är ju inte helt omöjligt att vi kommer få reda på det, att det här kommer att finnas ja, vid ja, det. det finns en Patrik Halder professor i statsvetenskap vid Malmö universitet. Han, han säger att jag tror inte de har tänkt till. Alltså, när man läser det här blir man som statsvetare chockad. Vem man sanktionerat det här? Är det statsministern eller någon annan minister? Är det riktigt allvarligt? Ja. Om det inte är det kanske det är någon slags olycksfall i arbetet, säger han. Ja, det, här det här gör ju liksom att de... Istället för slumpen. Ja, att de, de tar ett ställningstag där de säger att vi är otadliga, alltså vi på regeringskanslivet. Och, och, och blir vi utsatta för politisk påverkan så då är vår otadlighet i... Ja då ligger den i farans riktning helt ja, enkelt. Ja. Nej men det är bara att konstatera att eh, enligt egen utsago därifrån så verkar det ju vara Sveriges mest altruistiska människor. Ja, ja, tror, ja, ja. Det blir inte mycket bättre ja. än så. Det är liksom crème de la crème här och, i och, och, och sen kommer ju då eh, Axel upp här då, för Patrik Hall han säger så här att Patrik Hall anser att sådan ställningstagande är problematiskt och strider mot svensk förvaltningstradition. Jag har ju läst en del förvaltning, alltså statsförvaltning och sådär. Så ja, jag, jag är nog ja, beredd att hålla med honom där. Alltså. Den svenska förvaltningstraditionen är dock inte den som folk i allmänhet uppfattat att den är. alltså. Den är en annan. Den är den institutionaliserade korruptionens ja, stora religion alltså. Mm. Det var det, ja. Absolut. Ja, det här är i alla fall en förvaltningspolitisk revolution då. Regeringsformen säger att det ska vara saklighet och opartiskhet som ska spegla eller prägla tjänstemännens arbete. Gränslinjen mellan politiska och opolitiska tjänstemän är ofantligt viktig att upprätthålla, säger han. Och hur exakt ser den ut då, den här gränsen? När blir ett eh, opolitiskt beslut per definitions mässig funktion, någonting som är altruistiskt, kan de inte göra fel? tror det är inte mänskliga menar du? Mm. Konstigt. Men, men är det inte så här att det är regering och riksdag som stiftar lagar? Så är det ju. Och, och de är politiskt valda? Är de... Behöver inte de lyda de här lagarna då? eller? Ja det... Konstigt det här kommer upp nu. Det väcker ju massor med frågor. Och ändå går det rakt på själva kärnan i hela mm. grejen. Eh, vad ska man säga? 5000 tusen man, en hel brigad av väl förfarna, skulle man nog kunna säga. Mm. Stockholmsbyråkrater. Man, undrar, man kan undra lite vad den genomsnittliga mm. anställningstiden är det för folk. Mm. Det finns ju någon som har suttit hur länge som helst förstått det som. Det är nog högst mm. troligt så, ja. ja. Och det är nog inte vem som helst som släpps in där heller. Vara... Och, och har de väl släpps mm. in så kan man väl säga att karriären, mm. ja den hänger på vissa saker helt enkelt. karriärsutvecklingen mm. Mm. Och det är kanske mindre ja. altruism än man tror. En Anna Falk, förhandlingschef på Arbetsgivarverket, anser att eh, regeringskansliet är en politiskt styrd myndighet, men att det kan vara problematiskt att hänvisa till att det öppnar upp för misstolkningar. Det har gått snett, eh, säger hon och fortsätter, det stämmer nog. Uppdragen för de politiska tjänstemännen är att utföra regeringens politik, men att som i det här fallet hänvisa till ett konkret politiskt avtal. Ja, men vad i helvete? Det är väl en förutsättning är väl att man kan hänvisa till konkreta omständigheter? Ja, oh, faktiskt. Det känns ju som att det verkar... Annars blir, annars blir det Ska man inte ha saklig grund i det man genomför? Eller vad fan är frågan? Mm. Ska, vi köra, ska, vi, ska vi bara ab abstrakta riktlinjer? Liksom? Jag vet inte. Ja, och, och ja, ja. Eh, när man hänvisar till ett konkret politiskt avtal öppnar man upp för den här typen av tolkning istället för att det ska handla om hur man i rollen som opolitisk tjänsteman utför sina uppgifter. Och, och ja, jag tolkar det som att avsikten här är att uttrycka sig kring verksamhetsprioriteringar. Men det kan lätt bli en förskjutning i det, i det när man uttrycker sig på det här sättet. Ja... Det är konstigt alltså. Ja, det där med ord och tolkningar. Ja. Ja. Jag vet inte. Förvaltningsassistans tänker jag på också. Det är väl inte utan att. Ja. Det, är, det är nästan som det bäddas och grattas för det. Ja, det är ju Så det. Bara. ja ja, ja, ja. Så. Och det hänger väl ihop med de där båtarna? Gör det inte det? Det skulle det kunna göra faktiskt. Mm. Det skulle det mycket väl. Jag tror kunna de hjälpa. två delarna hänger ihop alltså. Mm. Mm. Är det statsministern eller någon annan minister? Man får verkligen ställa sig den frågan alltså. Mm. Konstigt. Mm. Ja. Och, och undrar om det här hänger ihop med situationen i USA? Det var kanske att lite långt. Nä, Men skulle inte vi, att... skulle inte vi, skulle skulle inte inte Sverige få klart det här med avtalet? Det var väl klart va? Ja. Det skulle, va, det, ha, det skulle vara klart den här veckan du sa de. Mm. Ja, mm. Ja. Och i USA har man ju ingen Stockholmsbyråkrati på det sättet som tar befälet över hela landet. Och där har man dessutom så att när en presidentadministration avgår eller så säga, byter, då går jättemånga tjänstemän med. Alltså, i... De byter ju fler människor där borta. Vi... Mm. De, de, de byter ungefär 4 000 då kan man ju tänka sig hur det skulle kunna bli om man har... Och de är då ett antal hundra miljoner människor. Mm. Och vi är en, tio miljoner men vi har 5000 fast anställda på regeringskansliet, undrar om det säger någonting? Ja, de igen precis som du säger, de är 30 gånger så många invånare än vi mm. Just det. Och vi har den statsapparat mm. vi har och de har den statsapparat de har. Mm. Och där verkar det ju vara väldigt påfluget nu att exponera den djupa staten och den verksamhet som har bedrivits. Ja, för ska... det, det är ju inte så, så borta i USA att alla även de har ju sina fasta tjänstemän. Mm, så, mm, så mm, mm, ja. mm. men, men korruption tycks de vara på hugget mot nu i alla fall. Tack och lov. Mm. på tiden. Ja. Och fler människor märker ju att det här är något konstigt. Ja. Fler människor. Allt fler människor. Och det är ju märkligt det där också att... Ja, att det fortfarande tar emot egentligen. Men, ja, det måste nog till lite mera känsloanslag för att folk ska inse att nej, vi, vi får nog... Det ja, alltså, ju, ju... Att byta fot. Mm. Ja, alltså ju, ju hårdare emotionellt bunden du är till någonting, desto hårdare anslag krävs ju för att bryta det. Ja, det är helt ja. givet. Ja, oh. och, och det är väl egentligen inte så många som tror på de etablerade medierna längre. Nej, det är jag, den uppfattningen att det, det, det blev... har aldrig varit så få som det är nu. Nej, det har det aldrig varit, det är helt säkert. Oh. Faktiskt. Faktiskt, och, och meningen var ju i det här folkbildningsprojektet att det inte vara den amerikanska befolkningen som alltså ska förstå det här. Man måste komma åt den djupa staten, man måste göra det globalt. Då måste man visa att den djupa staten faktiskt existerar. Och så måste man visa vad den har gjort för någonting, hur den har verkat. Och då måste man ta det över historien också. Och titta och se att samma intressen har förekommit ur flera olika perspektiv och ändå har det då så att säga, gynnat samma lilla globalistiska entitet. Mm. ja och Det har väl varit schackmatt eh, väldigt länge då i och för sig då kan man ju säga. Men det är, är ju inte det som är frågan. utan Frågan är ju då hur medvetet medveten befolkningen är för det är ju vad som avgör hur möjligt det blir att eh, ja, till exempel ställa till destabilisering och social oro och så vidare. Ja mm. det där med opinionen som sagt. Det är vad det är. Var det är. varit inne på det några gånger. Ja typ mm. eh, några gånger. try. Mm. Ja. Ja som sagt. Eh, och man har ju peppat på här nu ordentligt för världskrig och det spelas ju med i den. Ja riktningen som sagt. Oh, ja. Hur går det i Ukraina förresten? Svårt att säga för det, det sägs inte så mycket längre. Men lite grann ramlar alla ut härifrån också mm. Det är mycket fake news när det kommer till Gaza, Israel, Palestina där. Frågan är om det är något annat än fake news? Ja det är väl det va? Mm. Det är mm. väl en fråga. Absolut. Mm. För det, det är ju ändå som så här också när det gäller all, all, alla de här konflikterna, all, all, allting i omvärlden så. Vi vet ingenting mer än vad media säger och vi vet mm. att de säger och vi vet att media kan ljuga. Mm. Vi vet vilka intressen som existerar. Det vet vi. Vilka bolagskonstellationer som finns. Vi vet historierna från sent 1800-tal och fram idag till, det gör vi. Mm. Ja. Vi vet en hel del ändå. Ja, vi ja. vet det till och med längre bak i tiden men vi håller det kort ibland. Ja exakt. Ja, vi... mm. ja. Det är en tillräckligt stor elefantbit hundra år ändå, det... Och I USA har det också gått ut på att visa befolkningen vilka kriminella ja, element som finns inom de här etablerade strukturerna. Och ja. den det projektet och det har varit en succé. Ja, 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 den amerikanska ja. befolkningen förstår liksom att i, i Vita huset förekommer omfattande kriminalitet och FBI och justitiedepartementet lägger inga fingrar emellan när det gäller att tillskansa enskild nytta. Nej. Nej, det är nog bara svenskar som inte och, förstår. Och, ja, där man säger man ju öppet då att det i, avslöjas ju faktiskt nu hur federala myndigheter är medlöpare till den djupa staten och kanske till och med utgör den djupa staten alltså. Inte utan att. Ja. Mm. Men jag vet ju inte. Mm, Svenska ja. regeringskansliet är ju så att säga. Mm. Ja, man kan ju säga att den djupa staten utan sådana här institutioner, det är inte den har inte så mycket att göra i så fall. Nej. Nej. Mm. Så. Ja. Det är ju en fantastisk tid, måste jag ju säga att jag tycker. Mm. Ja, absolut. Allt handlar om att exponera den djupa staten, visa mm. den historiska rollen. Mm. Det, är. det är folkbildningen alltså. Ja. ja, det är ju så eller också är det inte så. Mm. Ja. Och en god början om man ska tro på det, det är ju att uh, anse att uh, den djupa staten faktiskt existerar. Men det är ju som sagt frågan. Men jag tycker ändå när vi har för detta försvarsminister sitter i, i tv och säger att det är en fråga om hur den djupa staten ska fungera då kan man börja fundera på om det inte finns något sånt ändå. Mm. Men, ja. Ja. Och sen Utan premiärministrar och presidenter mm. runt om i världen säger samma sak om den djupa staten. Ja, då, det är ju konstigt. Men bara inte här alltså, inte här. Nej, inte här. Vi har visserligen, eller vi ska jag väl kanske inte säga, men, men uh, telefonbolaget där har i fråga har ju som sagt hand om kärnteknologin i princip överallt alltså. Ja, 184 länder mm. enligt egen utsago. Mm. Och det finns la like, knappt 200 här på planeten. Länder ja. Alltså. Ja. ja ja det är klart att... Och Donald Trump har fått en gag-order att han ska hålla käfterna, så annars åker han i fängelse. Mm. Så kan det gå. Så kan det gå ja. Vi ser fram emot det helt enkelt och undrar vad som ja. möjligen kommer att hända då. Mm. då blir, ja, ja. <laughs> det, är så här, det är fantastiska tider. Alltså. Ja. Och, och, det har växt stämningar mot eh, familjen Biden. alltså. Och, och, vad kan det komma fram där? alltså? Det, det är konstigt. Sen har det börjat bli massor. Med... Men, menar, menar du inte snarare vi har kommit fram där? <laughs> Vadå? Men det kommer nog mer så. så, jo, med jo. Här ja, så. Ja, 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 visst alltså. Det, det är klart alltså. Det här med Uranium One, det är ju intressant. That mm. Rich är yeah. intressant. Mm -hmm. mm. Det var ju... Det var och men så... ja, vi kommer tillbaka till det också. Det gör vi ju. Och hela världen ser ju det där. Svenska medier de är inte så pigga på det där riktigt. Äh. Faktiskt alltså. Syn för dem. Ja, det är ju tråkig historia. Så. Ja, det får man ja. Och eh, jag vet inte. Många av de här äh, Disney och... Man undrar ju med syften har det någon gång varit något annat än bara elände med det där? Ja det är en bra undran faktiskt. Men mm. ja, det spelar väl egentligen ingen roll. För även om det inte var det. Även om det var jättebra när det drogs igång så kapades det snabbt och styrdes om enligt den djupa statens mm. önskemål. Ja. Det här är ju lite kul som... Ja, vi har ju haft lite chatter med Facebook och Youtube. Så att förlora konton och bla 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 liksom. Mm. Och, Kongressledamoten Jim Jordan just. Han, han skriver att eh, Facebook, Instagram och Youtube tillsammans med Google har våldfört sig på allmänhetens rätt till yttrandefrihet genom att delta i eh, mycket nära samarbete med Biden-administrationen. Administrationen har hela tiden gjort klart för de sociala medierna att de måste censurera och att den censur som ska förekomma blir bland annat i form av direktiv direkt från visa, Vita huset genom en hotline. Tar han det ur luften tror du? Nej, jag tror att inte. Mm. Och det påminner om hur det är i det här landet under andra världskriget. Mm. Några lappar, va? Ja, grön, grå och gröna. Ja. Det är samma jävla modus operandi ja. hela tiden, det är bara tekniken som utvecklas. Mm. Statens informationsstyrelse. Heter det mm. Man styr informationen. Ja. Och idag är alltså 80 av det moderna kriget informationshantering. Mm. Och det gjorde de alltså redan för 80 år sedan. Mm. De gjorde det tidigare också ja, ja. Jim Jordan har alltså stämt delar av Biden-administrationen för att de har brutit mot konstitutionen och de måste infinna sig i kongressen för, för att under ed svara på frågor och vittna om den verksamhet de bedriver i censuren. Stäcken. Tror du att de där eh, ja, verksamheterna finns dokumenterade någonstans? Att de har gjort sådär? Jag vet att man de gör det. Det är bara att gå ut på, på detta Twitter och läsa mm, om det. Jag mm, med det är för några månader sedan. Det finns ju mycket ja. tolerans som helst. Ja. Det, finns inget, det finns inget att säga ja. om det överhuvudtaget. Ja, inte ens en svensk klarar av det ja. längre. Och Högsta domstolen kommer att bli hård mot Biden-administrationen. Vad de har gjort det är ungefär som att administrationen har sagt till tv-stationen vad de ska sända och vad de ska sluta sända. Helt emot ja, första tillägget i konstitutionen. mm, mm. Ja, konstigt alltså. Mm. <laughs> och för säkerhets skull då också. Ja, dels den här censurmaskinen naturligtvis. Men för, för, för att få ha både byxor och hängslen så det är det ju bra då att äga ett stort mediaföretag eller någonting. Kontrollera medierna också. Alltså ja. också med. ja. Ja. Det där är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Ja. Det är konstigt Ja. Och, ja, demokratiska partiet är svårt att finna en person som kan ersätta Joe Biden i det kommande presidentvalet. Nej. Ingen tror på Gavin Newsom. Dagens Nyheter hade en väldigt deprimerande artikel i den frågan. Alltså. I den djupa staten alltså. Och in ja. ingen tror på Kamala Harris. ja, Förtroendet är ju kost... för i topp där borta. Nej, nej för ja. det politiska etablissemanget. Det är det inte. Det är ja. egentligen bara Trump som har något förtroende. Ja, Nicky Haley ska ju ha, ha den nu, men det har ju vi konstaterat för rätt länge sedan. Och i, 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 I och med att Donald, Donald Trump faktiskt kallar det för birdbrain eller p-brain kanske det är. Ja, det är det. Ja, ja, ja. ja. Mm. Oh. som sagt så mycket dumt som hon har sagt så hon har ingen har hjälpt Donald Trump så mycket som hon har. Knappt. Ja, knappt. Men jo, då, det finns nästan allihops av dem som mm. öppnat de har för... Ja. Men vi kommer ihåg den här trojkan. De, mm. de, de här tjejerna mm. de hade i ja. början. AOC mm. och mm. allt de De hjälpte Trump väldigt mycket. Ja. Och, och hon är helt enkelt en del av den djupa statens utexaminerade tjänare från World Economic Forum. Nja. Nja. Ja. Man kan väl säga det, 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 det har väl skapats ett, ett narrativ som gör att det kan se ut så. Så kan man säga. Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. För Donald Trump har jag... ju till och med sagt det rakt ut nu. Det, angående det här med pausen här. Den här ja. fyraårspausen. Alltså. Ja. Det är en stor teater som spelas upp. Oh. Ja det är, det är väl så rått som, som det kan sägas nu. Oh. Men det säga. kommer att bli mer tydligt, alltså optiken kommer oh, ja. att bli mer tydlig. Och dessutom, du delade ju det tidigare någonting med Joe Rogan. Och oh. det, och oh. Donald Trump sitter och säger det, att det finns ett militärindustriellt komplex oh. och de, de gillar krig. Oh. Och det tror fan att de gör det. Mm han ja, om du säljer vapen så inte fan måste du måste ju hylla grek. Annars får du inte sålt några vapen. Ja man kan ju säga att när licenstillverkningen av tysk fältartilleri som Bofors började med 1819. 1918-19 där alltså. Ja. Mm. Uh. Uh. Don't try to Bofors me. Uh. Man kan säga att det, det, det var lite i strid med gällande traktat alltså Versaillesfreden till exempel då. Uh. Mm. gick lite men, hand i hand där då. Uh. Mm. Men, men det gick ju bra ändå va? Ja det gick ju bra för de intressena som planerade då. Ja precis alltså. Mm. Det går ju mindre bra för dem nu. Men det gick ju bra. Och, och Chris Como där som har varit en makalöst osympatisk människa alltid då. Som man har uppfattat mm. i alla fall. H han fick eh, ju sparken med CNN och så vidare. men Han säger att han till och med kunde tänka sig att rösta på Donald Trump alltså. Ah. Det är nästan som man funderar på, fan då. det finns lite skådespelare med i det här? Ja det skulle kunna vara så. <laughs> men det... Han var ju något fruktansvärt. Otrygg alltså. Ja alltså. ah, något så so otroligt ah. ah. jävla. Ja ah, i Arizona fortsätter det här alltså BB39-caset då alltså. Ah. Och Kari Lakes team vill få igenom att bland annat alla valsedlar i Maricopa ska granskas på signaturerna. Mm. Och det verkar ju jättekonstigt att inte man går med på det. Det är ju det enda sättet att veta att det här har gått rätt till alltså. Det borde ju ligga i allas intressen kan man tycka att ja. få reda på att det här, ja visst. Mm. Absolut så är det ju inget tjafs här. Då slipper ju den som har vunnit försvara sig mot oh, det. Oh, oh, ja, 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 ja. Mm. Det är väl därför man har den bestämmelsen egentligen antar jag. Nej, det är ett bra antagande ja. Ja, ja, ja. ja. Vän av ordning kan tycka att har man inget att dölja så är det väl bara att kontrollera alla signaturer och sen kan man gå vidare helt enkelt. Ja. Mm. Och vill man inte det, ja då beror ju det på någonting. Oh. Ja. Ja. Det, det är ju konstigt. Och, och, det är ju konstigt Ja, jättekonstigt alltså. Och, och Henrik Kissinger det. dog där. Ja. ja, det gjorde han. De alla ja. fan på tiden. Ja. Han har lite på sitt samvete. Det har han ju. Mm. Det går inte att komma ifrån. Ja. Faktiskt. Konstigt. Men det sista han säger ännu nu innan han dör det är ju då att ah, fan det där med att peta in stora folkgrupper från olika kulturer på samma geografiska yta. Det är, det är inte så bra. Nej. nej. Var... Ja. Och Ukrainska underrättelsetjänsten SBU har sprängt en järnvägsförbindelse mellan Ryssland och Kina. Långt in i fiendens territorium. 600 mil från ukrainska gränsen såg jag en uppgift om. Mm. Ja, jag såg det. 600 ja. kilometer var det. 600. Ja, skitsamma. Långt ifrån i alla fall. 60 eller 600 mil Ja det är långt i alla fall men Kina ja. ligger väl inte så nära Ukraina så det måste... Nej Nä. det ligger ju på andra sidan ja. Ryssland. <laughs> så yeah. det är nog 600 mil ja. men typ alltså. Det kan man no. kan, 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 kan tro. Det. Ja. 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 Då kan man ju undra, det, undra om kine, vad, vad kineserna tycker om det. Jag vet inte det faktiskt. Ja. Och, och, det här är den enda verkliga järnvägsförbindelsen mellan Ryssland och Kina och för tillfället är den här rutten som Ryssland bland annat använder för militära transporter fryst sig källan källaren. Mm. Ja. Tunneln ligger i delrepubliken Bur Burjatjen 600 mil öster om Ukraina. Mm. Skickligt gjort alltså. Ja. Mm. Det, det, man, så här. det finns krut kvar hos Ukraina och ja ja, ja, ja. Mm. Jag vet inte. Oh. Ja... Magnus... Vad har de tänkt det ska leda till? Ukraina? Jag vet inte. Styrka 10 från Luhansk. Det måste vara den här Alistair McLean boken den aspirerar på. Då. Alltså, Styrka 10 från Navarone. Alltså. Okay. Det var någon film med Gregory Peck. och det var en sån där krigsfilm. Jo, oh, jag känner till det. Jag mm, har inte sett mm. det som vanligt men jag har hört talas om både stämma clean och, äh, ja, och ja. Kanonerna på Navarone. Vi ja, hade ja. böckerna hemma när jag växte upp. De, ja, det, är bra. det var bra grejer alltså. Men jag läste dem aldrig. Ja, ja. Jag läste Fridegård mm. och allt annat vi hade. Jaha. Och Ålands sjöfart är på hugget igen alltså. I, innan MS Isabell mm. lämnar lämnade Östersjön, där du tog jag upp tidigare, men förra veckan, såg BLRT-grupps varv till att de var redo för, ny, för den nya tillvaron som logementsfartyg vid ett stort eh, LNG, alltså, Liquid Natural Gas, alltså. i mm. Kanada. Eh, ja, vad ska man säga? Alltså, eh, den, eh, det byggdes en 15 ton, ton tung båtramp som ska vara porten in och ut från fartyget. Och, det genomfördes målningar och mycket mer. Isabelle är idag på väg över Biscaya och ska vara på plats och förtöjd i vår. Vänta hon skulle till Kanada? Mm. Vad fan går hon över Biscaya för? Det får du fråga dem om. Okay. Det låter inte som. <laughs> Det är åt fel håll. <laughs> <laughs> Om du kommer ut från den Engelska kanalen och ska till Kanada så svänger du höger <laughs> till vänster. <laughs> för att till vänster ligger skaja. Ja. Ja, whatever. whatever. Ja. Men ja. Mm. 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 ja kanske lite sightseeing på vägen. Men... Ja, ta vägen. hon ska ju inte vara framme förrän i vår. Nej exakt, det är en det bikart De talade den långa vägen kanske. Ja, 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 man vet ju inte så noga. Ja, deras ETH är väl lite mm. flytande kanske. Ja, ja, ja. ja. ja det är undörre. Och eh, rikedom, se där hans banervinsten, vinsten, se där hans fältrop. Han har icke ett uns för fostlands för, i, icke för ett uns fosterlandskärlek. För honom är den egna fördelen allt. Ja. Ett citat från en... Oh, han hette något görkonstigt. Holdo G var uh, mm. Alltså fabrikör och ledamot av Enskilda Bankens styrelse. Och han mm. säger det alltså om André Oscar Wallner. Som startade banken. Mm. Mitten på 1800-talet. Ja. Wow. Ja, väldigt var det. Och Europeiska, Europeiska unionen står inför en politisk kris. Har vi nämnt det? Att vi tror inte att det blir så bra det här för EU? Och, och jag skulle rentav säga att det här är en av målsättningarna för de krafter som koordinerar sina insatser för att motverka den djupa staten. Det bör vara en av målsättningarna. Det har de inte missat, helt enkelt. Nej, det tror jag inte på. Nej. Och, och nu ska ju Ukraina in där, och det kommer naturligtvis bli jättepopulärt. Och, och För säkerhets skull mm. så slänger man väl in då Ukraina i EU och i Nato, dessutom. Ja... ja vad kan gå fel? Ja, vad kan möjligen gå fel? Alltså? Ja. <laughs> och alltså? Eftersom det här handlar om vår egen säkerhet så är vi tvungna är vi är tvungna att betala allting för ukrainska befolkningen för alltid alltså. Mm. Och dessutom i ett system som är skuldmättat där kostnaden för betalningsmedel i cirkulation växer ohämmat av sig själv utan att någon, någon kan göra någonting åt den saken. Ja men det är inga problem för ja, våran för detta riksbankschef kunde låna ut oändligt med pengar. Det måste vår nya kunna göra också. Mm, ja så jag ser inte problemet där. Ja. Ofattbart. Finlands historia i, i det här finns eh, redovisad lite grann här och, och eh, jag vet inte. Jag tror att de finlands är tvungna. Finlands historia. Jag, det är jävligt svensk. Ja men så ja. Jag tänkte så här, ja. I finlands historia historia är Finlands historia, Sveriges historia. Ungefär som Danmark nästan. Mm. Eller Sveriges historia är Finlands historia skulle man kunna säga. Det är bara att mm, finland, inte finnarna inte vet om det. Mm. Mm. Och nu har man stängt varenda gränsövergång här alltså. Ja, mot Ryssland. Ja. Mm. ja. Ja, fram till 1900-talet kom aldrig Finland på tanken på en självständig stat alltså. Mm. Och tills nyligen ansågs Finland vara ett av de mest socialt välmående länderna på planeten. Men det här välståndet var inte något mirakel eller resultat av otroliga prestationer av den lokala ekonomin och den finska befolkningen. Mm. Men det där är ju fan konstigt för det har jag hört i hela mitt, i hela mitt liv från, från barndomen. Det har du också hört. Att det här uppe i Skandinavien, Sverige och Finland så mm. högsta delen självmord i hela världen. Mm. Är det det lyckligaste landet i världen? Ja. Mm. Okej. Mm. Mm. Men det är det jag som fattar fel Jaha. Det är jag som inte förstår vad lycka nej nej, nej nej, nej, nej. Precis, alltså. Mm. Ja. Fram till början av 1900-talet hade det finska folket aldrig en egen självständig stat och gjorde inte ens några särskilda ansträngningar för att skapa en. Deras land var en extremt fattig region vars enda rikedom var täta skogar, kalla sjöar och granitklipper och träsk. Ja. Finland ärövrades först på 1100-talet av Kungariket Sverige som behandlade lokalbefolkningen på ungefär samma sätt som europeiska kolonialister behandlade folken i Afrika och Central och Sydamerika. Finnarna åtnjöt självstyrelse av alla som en del av det ryska imperiet. Flera århundraden senare, i början på 1700-talet, återtog Ryssland under krigen med Sverige det är territorium som förlorats under oroligheternas tid och blev därefter en stor europeisk världsmakt. Hon befriade också folken i Östersjöområdet, inklusive finnarna, från träldomen. Svensk träldom menar man här alltså. Mm. Mm. Finland som blev en del av Ryssland hade med tiden extremt brett självstyre Självstyre, dessutom hade det finska folket full religionsfrihet, rätt till nationell och kulturell identitet, utbildning i sitt modersmål och många andra friheter och privilegier. Med 1700 och 1800-talets mått mätt så kunde invånarna i de rikaste och mest inflytelserika staterna i Europa bara avundas det här. Alltså. Mm. Finland efter 1917, bit inte handen som föder dig. Kommunisterna som kom till makten i Ryssland efter revolution revolutionen 1917, iscensattes av det gamla vanliga gänget, men det här kan ni ju nu, gav ensidigt Finland rätten till fullständig självständighet, vilket man aldrig tidigare känt till. Alltså Så har vi historien med Mannerheim och ja. Ja. Oh, och <laughs> oh, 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 Madame Wallenberg och så har vi den här med kort... Han, ja. han lilla mustaschen där och allt det där. Allt det mm. där han ja. som åkte upp och hista, hel, hälsade på Gustav där. Som var rysk officer till religion, eller, revolutionen Börja i alla fall. Mm. Mm. Sen pep han av som en åklagare. Oh, ja, jag visst. Alltså. Mm. Oh. Han kanske blev styrd av lönesättningen. Mm. Mm. Eller äh, så var han ja. rädd för att bli politiskt styrd kanske. Ja. Under andra världskriget kämpade Finland mycket aktivt på nazisternas sida mot ryssarna. Attackerade återigen Sovjetunionen begick många krigsförbrytelser och grymheter mot sovjetiska civila. Trots detta förvandlade Moskva inte finska städer till ruiner. 44 eh, ja, tillät Helsing till att man Helsingfors att dra sig ur kriget med minimala territoriella och eh, ekonomiska förluster. Från det här ögonblicket börjar en ny era i Finlands historia. När ryssarnas eh, neutralitet och vänskap lades till den positiva pragmatismen hos dåtidens finska regeringar kunde detta lilla jordbruksland tjäna ovanligt stora summor pengar på handel med Sovjetunionen, bygga upp en modern ekonomi och industri och eh, ja, utvecklas stadigt och dynamiskt. Så bra för Finland då? Mm. Men det släppte aldrig riktigt det här greppet, lika lite som det gjorde i Sovjetryssland De fanns, de fanns liksom där i mm. ja. Det är ju så. Ja. Ja. David Cameron han säger att NATO kan inte hålla ut i Ukraina. Längre än Ryssland. Han är Ja, det är fightist. Ja, verkligen. Ja ja. <laughs> ja. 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 Och som sagt, Republikanerna vill inleda en omröstning om riksrätt mot Joe Biden. Mm. Och vi får väl se. Om Och det är Washington Post som... Ja, som sagt, vi får väl se. Mm. För det är, är inget snack om i Den här typen av staten behöver nog få bort Biden. Alltså. Ja, ja. Men vad fan, som, som vi sa tidigare, var ska de peta in istället? Ja. Har man inget så har man mm. inget. Så. Ja. så det blev. Mm. Ja. Det där är speciellt nu alltså. Ufsat, jag. En annan speciell grej det är ju de här utbildningsinsatserna som görs på Youtube i de här korta klippen med byggidoler och annat alltså. Mm. Och det är nog tanken nu att folk ska börja tänka till. Va, vad håller människor på med och varför? Vad är syftet egentligen? Med Killing typ? yourself to live är ju ingen bra strategi. Nej. Det är inte det. Trä, träning är bra men inget... Det är mycket som är bra men ingenting är bra i, i, när det blir för mycket av <laughs> det. Nej nej, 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 nej. Det är det ju så. Nej, nej. Och, och kanske sättet att träna på är betydligt viktigare. Så är det nog. Mm. Det låter logiskt. Jag har ingen personlig erfarenhet av det. Nej, men, det, men är, det, är, det, är nog, det är nog lite så alltså. Mm. Mm. Lite grann åtminstone. Faktiskt. Och det här larvet liksom med Ronny Coleman att han, han var väl för fan ingen liksom, lyfta-mycket-gubbe. Jag har ingen ordning. Han, han var, han var kroppsbyggare det. alltså. Ja. Ja. En kroppsbyggare som lyfter, sönd, lyfter sönder sig. Men mm. han tävlar inte ens i att lyfta. Okay. Ja, jag, var, ja. Han, han tävlar ju inte i att lyfta tunga vikter på det <laughs> sättet. Okay. Det var inte hans game liksom. Och var, varför var, var dessa eviga jävla Chatter om det då? Det skulle kunna vara folkbildning. Det skulle kunna vara det ja. ja helt klart. Det, det där är ju inte mycket till kroppsbyggare som, som man ser ut nu liksom. Nej. Nej, det kan man inte säga faktiskt. Det kan man inte göra. Äh, det där det är liksom en, en sån grej alltså. Vad... Ja, vad är bra? för, Vad ska det vara bra för? Mm. Oh, oh, oh. Sen, sen givetvis i, i slutändan så blir det ju en fråga. Är han nöjd och glad? Och ja, det det? ja, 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 absolut. Aj, då, ja, visst. Det är inte det. Alla har rätt det där. Men, men mm. så kan man väl dra det då. Men okej, då, då säger vi här liksom Farbror Kroppsbyggningstävlingen där då. då. Mm. Ja. Går det att bätta på sådana? <laughs> ja, visst. Det är stängt ja men men sen sen det, det, vad blir det grej? värt då? då? Ja, sen, men sen har du en annan grej också. Om, då, <kör> om nu folk tränar sönder sig så in i helskott och hamnar i det tillståndet. Ja. Vem ska bekosta vården de behöver? Så. Ja, det är konstigt. Så jag det vet jag inte men, riktigt. Ja, men det, det är ju ändå själv, självförvållat. Ska, ska ja. det allmänna ställa upp med och ta hand om för att... Jag säger att man ska eller inte. Jag, alltså, just det, jag reser bara frågorna. Va? Det, mm. Det är ju det som är, det är, så förstår jag hela det här kittet om att det är det alltså, vi, men, men, vi ska men, resa frågor jag, jag fattar också det där. Det kan liksom, eh, ja då får det väl kosta vad det kosta vill då, bara jag vinner den här titeln. men samtidigt mm. så, Att man vinner den där titeln. Mm. Det är ju liksom... Dagen efter då? Vad, vad, han, vad, han vad, alltså överhuvudtaget, hu, Men jag tänker så här då. Ja, vad händer dagen efter? Ja absolut. Mm. Och, men men eh, han eh, mår ju inte så bra då, han har ont. Det verkar så. Och tävlingen han vann, hur var det där med 1980 kanske det var, Arnold Schwartz där? Var det, var det någon diskussion om den tävlingen? Jag tror det var 80. Ja. Jag har ingen Och Sen, kom, sen kom de här syntolgrejerna också. Syntolgrejer? Ja, man, ah, ah, man sprutar in olja under musklerna. Så blir man mycket större. Men det är ju närmast, ja visst då ser man mycket större ut. Det är det här. Oh, det handlar ja, Så liksom och, och... vad... Och det visar man ju upp då på Youtube nu. Man ser märkena när de har tryckt i för mycket då. Mm. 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 Det, är, är det, ja jag vet inte men det är klart att fine då. Om det är det eller inte, det är upp till avgöra helt enkelt. Mm, det så. Men det, man, man börjar ju fråga varför, alltså, det där är i också någonting då, varför vill du se så jävla stor ut som möjligt? Är du rädd för världen och försöker skrämma bort den eller vad är det, vad är det frågan om? Men typ ja. Mm. Mm. Den ryska högsta domstolen har i alla fall förbjudit HBQT som en extremistisk organisation. Mm. Ja, Det finns hoppare i världen. Mm. Ja, det gör ju det. Mm. Och då, då ska man förstå, så här, jag, jag, nu är inte jag så insatt i det jag är riktigt, men jag tror inte de förbjuder nog, inte liksom sexualitet av någon nej, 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 De slag. Nej, nej, du får fortsätta vara homosexuell ja, alltså komma på och Det är det det här handlar om. Ja, nej, det, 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 ja, det här handlar om att, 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 att organisera sig på något politiskt vis. Men jag menar, varför, varför är inte svenska militären oroad över... att du tänker om homogänget då, i, eller transgänget mm. inom försvaret, inte tycker som försvarsledningen. Ska det, ska det, vara an, ska det pågå förhandlingar då mellan hbt gänget och försvarsledningen om man ska utföra olika direktivorder i, i under krigsförhållanden. Är det, är det bra det? Eller? Bra fråga. Ja. Hur lämpligt är det att ha människor överhuvudtaget på, på, på ja, vad ska vi säga, avgörande positioner, eller viktiga positioner? Så fan att jag ens vet vilket kön de har. Jag vet inte. Jag, jag, inte jag, är det görlämpligt? Ja. ja. Jag måste erkänna att jag är mm. inte helt säker på det. Ja. Men jag är öppen för diskussion om detta. Absolut. Ja, Milton Friedman och Per Rudberg. Från bloggen. Kan en, gå fel. En, en klassiker helt enkelt. Ja. Ja. Och, och i, i anledning av att Kissinger dog. Kissinger och Chile. Ja. Mm. Milton Friedman. Mm. Nobelpriset. Vem har... var man Friedman som gjorde en turné där nere. Där ja, det var, ja, och ja. Ja, ja. Och Göta Lejon med sin fina eldledning. Mm. Mm. Det hänger ihop det här ordentligt alltså. Något så ända in i helvetet. Det handlar om ABB, det handlar om Atlas Copco, det handlar om Scania, det handlar om Ericsson och så vidare. Definition. Och så vidare och så vidare. Det handlar om samma lilla jävla äckliga finansfamilj. Mm. Tänk att Kissinger kunde ställa till det så där och tjänade. Ju, amerikanerna tjänade ingenting på det, men några andra tjänade så ända in i helvete på det. Lite bröderna varning på det där. Då. Ja, lite grann ja. Någon. Mm, mm. Ja, det ser nästan ut som någon bestämde över Kristinger helt enkelt. Ja, det ser ut som han var helt självgående. Nej, det gör ju inte det. <laughs> Faktiskt. Faktiskt. Nobelpris till ja. trots. Ja. ja. Och, och Carl Bildt hyllar ju det här naturligtvis. Ja, mm. oh, det får han nog göra vad som han vill eller inte. Ubåtsaffärer tänker jag på då. Jag tänker på den Caspar Weinberger faktiskt. Mm. Mm. Jag, undrar, jag undrar om inte han var amerikansk försvarsminister där. Okej, okay. mm. det kan han vara. Det är mm. mer om vad jag vet. Ja, han var en Reagan-gubbe egentligen. Mm. Okej. Okay. Ja, jag undrar jag. Nej, det gör jag inte, men ändå. Nej. Ja, jag får väl kolla upp det då. Ja, det är, det ja. var ett nytt namn. Ja, och Ukraina kan inte vinna det här kriget, stod det svenskarna igår. Det är ju konstigt. Det är klart de kan. De spränger ju för fan tunnlar på andra sidan jorden nu. Ja. <laughs> Nej men jag säger som jag sagt länge nu, har, nu har Ryssland förlorat där borta i två år snart men Ukraina har fortfarande inte vunnit. Det är jävla märkligt. Mm. Ja det är jävligt konstigt. Mm. Oerhört och, konstigt Donald Trump han sa ju så här, vi var inne på det där, ja Donald Trump har gjort drag och undertecknat order så att vi kan sätta regeringen på paus, alltså den här perioden, fyraårsperioden, det vill säga Joe Bidens residentperiod. Under mm. den här perioden kommer vi att köra en flerskiktad psyop av flera skäl. Vårt land eh, var infiltrerat, våra medborgare splittrades och invaggades i slaveri. Det där med slaveri var det lite grann samma sak som i Finland kanske? Det tror jag, det tror jag. Ja, ja. Och kanske det är det, är så... sam tror du det är samma själva förslavande entitet bakom det här kanske? Nej det tror jag inte, jag vet att det är det. Ja. Men sen också fort vi kommer in på det här med slåvar och här och så, alltså, det, det finns ju egentligen bara, i alla är ju skuldslavar. Ja, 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 ja. Då, det är klart. Bort sig mm. liksom. Men, ja, men, men det är... visst det går att mm. utveckla. Och... Det finns mer slaveri. Nej. Han fortsätter så här i alla fall. För att rätta till de här problemen har vi skrivit en berättelse, alltså en storyline-dramaturgin. Alltså, mm. Och producerat en show, omslagsberättelse. Showen kommer att tillåta den amerikanska befolkningen att se vad vi har varit uppe emot för någonting. Och i sin tur beväpna folket med medvetande. Allt samtidigt som de räddar barnen, förnyar det finansiella systemet och utrotar korruptionen av alla former globalt. Tror du Sverige ingår i det där på något vis? Mm. Nej, vi är nog det enda landet som inte gör det. Mm. Eftersom vi är en humanitär stormakt. Och ja. En ja. Rent ja. Ja. Precis. Ja, vi når till 100% procent till stupet och det är dags nu. Eh, ja Det måste bli så här och det är härligt vilken tid att leva i och det vill jag ge honom rätt i. Alltså. Oh. Det måste vara fantastiskt bedrövande att inte förstå någonting av allt oh, som händer. Fan. Ja. Det kan inte vara kul nu. Men. Bara ja. förstå att något i filmen men inte fatta vård Ja. Äh. Och springa runt med en massa jävla vanföreställningar om att vi är så jävla bra här uppe. Ja. Oh. Stackars jävla människor Ja. Oh. Men det är så det är. Ja. Oh. Och det finns ju hjälp för dem att få om de vill. Ja, ja, ja. ja. Hjälp i form av informationsförmedling helt enkelt. Mm. Men vill man att det tas till sig det, så vill man inte. Nej. Alltså, det är fritt för. Mm. och jag tänkte på det igår, det där märkligt med de här stora reformerna inom polis och militär i samband då med, uh, vad ska vi kalla det, Warsawa paktens sönderfall och så vidare. Ja, de är lite slumpiga de där. Ja. Det blev någon form av politisering i det där. Mm. Det får man ändå säga alltså. Just. Ja. Och, och det är många som är aviga mot det här alltså. Och... Det börjar ju polisiärt att byggas upp någonting som, ja det fanns ju Svenska Dagbladartiklar artiklar om det här också. E, faktiskt. Vi har delat om de här då, då. Eller länkat om dem i alla fall. Och, och polisen där från någon kongress där. I, ja, 2012 och, och det där med ledarskapet i polisen. Tror du verkligen att man kan ha gjort så här mycket fel? Och, och det verkar vara precis som i skolan. Det har ju inte blivit bättre det har ju bara blivit sämre. Mm. Mm. Kan det ha bara blivit så av otur alltså eller? Det kan det väl kanske eventuellt men det är mindre sannolikt. Ja det känns, jag tror inte det är liksom att massa människor... Det finns, det finns, det finns mer sannolika förklaringar till det. Ja. Och, och den här omtalade polisforskaren där Docenten vid Linköpings universitet, alltså Stefan Holgersson, avhandlingen står där bakom ryggen. Mm. Ja. Han har ju skrivit ändå till exempel, polisen döljer problem och hindrar insyn. Mm. Mm. Ja. Ja, så har vi institutionaliserad korruption i det här landet så har vi ju det. Mm. Och Linköpings universitet gav sig ju på honom där. Ja. Konstigt. Mm. Du är konstigt. Där hade han tur. Han kanske fick hjälp från åklagarmyndigheten på något vis. You never know for you know, you know. Mm. Petra Lund skulle säkert ha mycket användning av Hon kanske känner hans namn. Det kanske hon gör, ja. Mm. Man vet ju aldrig. Nej, det vet man aldrig. Mm. Faktiskt. Mm. <laughs> ja... är ja. Om... Det kan man säga. Och... Mm. Eh, ringar på grekiskt vatten, en artikel skriver en kille som heter Kosmas som är död nu. Om inuti Grekland, i grekisk politik. Och den är värd att mm. läsa alltså. mm. det, eh, och det är, det är korrumperat. Det är korrumperat alltså. Där med! Ja, det är oh, helt otroligt ja. Alltså. ja, det är det faktiskt. Oh. Och som sagt, eh, syndrom, drama och ny slags polis. Det handlar mm. om Norrmalmstorgsdramat. Där förändrades hela... En artikel i Svenska Dagbladet där. Mm. Där förändrades allting på ett märkligt vis. Uh. Och, och där var ju han Beirut med. Ja, mm. uh. Och där Jonas Artelius, Carnegie -institutet. Jo då. Hela grejen där med... Klänning och polishögskolan. Speciellt nu i de här pedo mm. mm. Den nya polisen, ja. Sen blev det ledarskapsproblem. Ja, konstigt. Ja, det är nästan som man kan tänka sig så här efter så att någon bestämt sig för att köra detta i botten rejält. Alltså. Mm. För att det ska bli tydligt för folk att se. Ja men lite så va. Mm. Är lätt att få den uppfattningen mm. Och nu är det ganska bottnat både, ja, både militär och polis och myndigheter överlag i det här jävla landet. Ja, förtroendet har väl aldrig varit lägre. Nej. Det har det nog inte varit va? Nej, jag tror inte. Det, är Nej det tror inte jag heller. Mm. Det känns lite så. Mm. Nej, det har nog aldrig varit värre. Mm. Och, och i det läget då, då säger Liz Cheney att Donald Trump är den farligaste någonsin i ovala vara rummet. Ja, vad ska man säga? Ja, oh, man kan säga att hon är sin fars Ja, men det är hon ja. Mm. Mm. Det är hon nog faktiskt. Det är hon nog faktiskt. Faktiskt ja. Gamle Dick ja. Mm. Dick var la hyfsad, det var ABB och, och, och... Nej, fan. Det är Ja, just det. Mm. Halliburton var var ju i Kina ja, och Irakkriget. Ja. Mm. Mm. Rumsfeld och mm. Det är inte lätt att hålla isär dem. Det är det fan. Nä. Och nu är det minst... Det... Ja. ja, det spelar ingen roll. Det är bra att hålla isär dem, alltså. men när du väl får koll på dem så knyts de ihop ändå. Av mm. samma jävla gamla äckliga mm. entitet i grund och botten. Mm. Mm. Ja, minst tusen vindkraftverk på fallrepet. Vad tänka så var konstigt. Mm. Vi är slagna av häpnad. Ja. Ja, vi får la se vad de ska göra med alla de här jävla propellerpingarna. Ja, men nu kom det fram igår kväll att det var markägarna som skulle vi få plocka ner dem i alla fall. Vad roligt. Vad glada de blev då. Får la hoppas de har spårat lite av arrendet så de har en buffert nu Ja, det blir nog spännande. Mm. Man kan säga så här, en skogsfastighet med många sådana där på ja, mm. blir nog förmodligen lite svårt att sälja. Ja, så kan man säga, ja, mm. ja, faktiskt mm. Värdet eller priset är nog samma, ja. men det är kanske ingen som Och är det. Det är en oerhört tragisk situation för den kinesiska befolkningen. Därför att Kinas förmögna flyttar hundratals miljarder från landet. Vi stackars befolkningen. Ja. Hur ska de överleva detta? Dessutom är det ju jävla Karl med tanke på att har tydligen den kinesiska ekonomin i ett järngrepp. Mm. Det är därför de gör så. Men hur fan kan du ha ekonomin i ett järngrepp om de kan flytta ut hundratals miljarder? De håller jag inte fan det. inget järngrepp om ekonomin. Vad äh. är det för jävla mishmash Ja, konstigt alltså. Så dumselig, där fan, du kan mm. inte hävda i samma artikel att han har ett på om ekonomin och sen hävda att de bara öser ut sina pengar därifrån. Ja, då har han inget på om det. Hallå! Mm. <laughs> och sen, ja. då, sen har du det här med skuldmättnad och montärmekanik. Mm. Inte, inte i artikeln dock naturligtvis. Ja. Och så kommer det såna här... Ja, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. I, i den meningen. Alltså. Det, det är svårt att säga. Sverige har svårare än de sin att sina pengar ut från landet. och, och Sedan är frågan vad definieras som rik inflation i Sverige? Eh, det är bra att exportera nu och billigt för turister att shoppa. Stugor och billigare blir det ju med att räntan fortsätter uppåt. Jag vet inte varför man skriver något sånt där. Kanske som en del i ett tolkbildningsprojekt av något slag? Ja, så skulle man kunna säga då. Det måste ju finnas folk som skriver sådana här saker. Så. Men det där är det väl ingen som nappar på ändå? Nja, ja i det, det Landet är fullt av svenskar. Ja. Och uppenbarligen det. så är det ju någon som har mätt och vägt och, och tycker att nej, vi får nog skicka ut det här. Ja, ja, så, så, så är det ju så alltså. mm. AI-fusket ja, allt mer utbrett. Studenter låter chattbotten skriva hemtäntan. Och det här är till och med på, på, på den helt oberoende försvarshögskolan som inte har det minsta politisk anstrykning. Mm. Ja. Ingen sexuell heller. Ja. Politisk militär. Tänk om de blir osams mm. mellan partierna då? Ja, det men vi tycker, det, alltså, vi tycker inte det där är ingen bra grej för, för att kriga sådär. Så. Vi tycker så här. Ja, men då tar jag mina Centerpartistiska generaler så får du ta dina ja. Folkpartistiska ja, alltså, generaler. Ja. Så får de brottas mot varandra. Ja. Jag vet inte vad fan jag ska säga. Det är så jävla dumt. Ja. Faktiskt. Ja. Nej, det där är ju väldigt speciellt alltså. Ja. Mm. Det får man säga. Ja, oh. jag vet inte. Det är konstigt alltså att... Mm. Det är lite konstigt. Ja, ja, AI-fusket Allt med Men mm. fan, du, du kommer också ihåg när miniräknarna var Ja. Oh. i skolan nu och jag. Mm. De var jävla, det fick man inte använda. bara var jävla fusk liksom. Jag tror inte... Det, det finns någon i skolan idag som sitter på mattelektioner och och utan det <laughs> Nej, nej. Nej. Mm. Faktiskt. Ja, det är mycket märkligt alltså. Ja. ja. Men det är åh det, oh, ja, fan mm. folk får bara fundera på det faktiskt. Mm. Ja. För det kommer, det kommer på brev från att det har funnits länge och nu kommer det allmänt mm. och det kommer att förändra människans samhälle som inte mycket har gjort innan. Nej men ungefär så. Och det kan nog gå hyfsat jävla fort också. Mm. Ja. Och naturligtvis Aha. så har vi då svenskarna som springer i sina mm. mentala skräckporrsbanor så fort det är någonting. Mm. Det går ju faktiskt. Så jag säger inte att man ska negligera riskerna med det. Men det går ju att titta på att men fan, det kanske finns positiva grejer mm. också. Men många har svårt att se det överhuvudtaget. De håller fast vid sin skräckporr. Mm. Och tänker att det här blir dåligt. Ja, lite så va? Ja. Det är det ju. Mm. Ja, märkligt alltså. Mm. Faktiskt. Och du var ju på Drottninggatan nu. Hur var det då? Nej, ja, men det var det bra. Ja. Eller, jo, det var ju bra. Jag tycker du var jättepedagogisk. Ja det tyckte jag mig faktiskt. Ja. Jag kanske lör feber lite oftare. Ja. Jag har jag ju feber och frossa och skit när jag har haft det ett par dagar när vi spelar in. Och så åkte jag hem dagen efter och blev fan helt däckad. Alltså. Ja. Jag ja. Så en riktig manscold cold. Det var något ja. helt otroligt synd om mig. Ja faktiskt alltså. Men jag har en förstående fru som hon vårdade mig. Ja. Som tack så fick hon Lite snuva om mig. Ja, det var bussigt av dig. Alltså. Ja, men jag är en god ja. man. Jag delar ja. gärna med mig av mitt överflöd. Ja. Du, det där med Redbee alltså. Mm. Mm. Det är mycket så folk som tar upp det alltså. Ja, och det är ju bra. Ja. Och som sagt var, innan det hette Redbee så hette alltså Ericsson Media Group för mm. säkerhets skull. Ja, den här Och då? VDn där han uttalar som om eh, Redby där. Mm. Mm. Steve. Ja, vad säger han? Då? <hör> oh, vad säger han? Han säger att Vi får ta det, på. det går att tolka lite sådär. Äh... Ja. Visst, det ryms på något vis. Mm. Ja... Jag alltså säger i alla fall att de har en vision och en strategi för framtiden. Mm. Men det tror jag de har. Ja, det tror jag med. Faktiskt. Jag tror faktiskt alla företag har det. Jag tror han vet mycket om det. Alltså. Jag har fått den uppfattningen, ja. Mm. Han har bara varit på Redby heller vad jag utan han var någon annanstans va? Han har varit det här och var den där alltså? Han är så han har mm. hoppat runt lite. I mm. en koncernen och sådär. Han ja, var... han, han har hoppat runt på ett väldigt svenskt sätt men ändå väldigt osvenskt på något sätt. Ja, precis ja. Han, han är lite grann som den där vanliga soldaten, han har skuttat runt en del han också. Ja, tänk om man känner va? Ja, tänk om. Man vet ju Jo. <laughs> nej, inte jag. Jag har bara ord ja. på det faktiskt. Jaha, ja. så det. Men om du ja. säger att du vet så, så ja. tror jag på det här. Ja, ja. Jag har det till och med dokumenterat faktiskt. Se det ja, det. då blir det svårt att och, och förneka det. Ja, faktiskt. Men det är ju möjligt att de inte tänker förneka det, det. Ja, nej, det kanske de inte tänker. Mm. Men det, de, kanske känner, de kanske känner fler. gör de nog. Ja, det kan jag gör. De känner nog mer än en människa per man. Det, det tror jag faktiskt. Det mm. tror jag också. Mm. Faktiskt. Ja. Ja, hur tänkte du på det där med vad heter det, Drottninggatan? Där? Hur, hur upplevde du den här politikern? Tystlåten. Mm. Och sen var det, det... är faktiskt första gången jag varit med om det. Men han, han, den här politiken, då, som, alltså ingen, jag har inget ont att säga honom. men jag pratar gärna med honom igen. Men han ville ju förhandslyssna lyssnar och granska innan det släpptes. Och det var det tog så lång tid. Uh -huh. Och det skars ju bort lite grann. Uh -huh. Det, det skars bort. Jag, jag la ut texten lite om antisemitism. Uh -huh. Det försvann. Uh -huh. Och sen så var det väl lite om Putin också tydligen och det försvann också. Och... Det var ju lustigt Va? det där med antisemitismen. Det verkar ju precis som man tänker använda då etablerade begreppet antisemitism för att eh, ja, göra, begränsa yttrandefriheten alltså mm. i andra sammanhang. Då. Och på så vis kommer man ju då ordna till det så att det är, det är orimligt att sånt här som antisemitism... Folk får ju säga vad de vill alltså men de får, det skiljer att de får inte göra saker alltså. Nej exakt så. Du får tro vad du vill men du får inte göra vad du vill. Nej. Du får tro att det är okej okay att döda människor men om du gör mm. det så där går gränsen. Du får till och med det. uttrycka att du tror det. Ja, jajamän, ja. det också. Men du får inte göra det för det. Nej. Nej. det går gränsen. Oh. Det finns en, klar, och det är en jävla skillnad på att säga och mm, göra yeah. även om säga är ett görande. Mm. Men jag upplevde ju att han, han var väl kanske inte så där jättedjup heller så det var... Det är klart att han... Det vet att... jag inte så. Han, jag, jag fick mer uppfattningen om att han ställde sig inför uppgifter han inte tänkt på förut då hade förstånd nog att vara tyst och lyssna. Fan uppfattningen fick jag fine. med mig. Mm. Men, men alltså, ur ett partipolitiskt perspektiv så kanske inte det är så där jättepopulärt. Det blir, Nej, det, det blir det kanske det han insåg. Ja, det. Ja. Ja. det blir ju lite grann som den här Ek då, vad fan heter han? Eh, centerpartister från Norrköping med Karin Jonsson som gick fram och tillbaka där på något klipp, jag hade ju en så lång intervju med han han visste ingenting om någonting och sa det själv att han inte visste så mycket om någonting också. Det var ja, ja, han du intervjua? Ja. Hette inte han Magnus? Han Magnus han... Magnus han. Ja, ungdomsförbundet. Centerns precis. Så var det ja. Ja, han borde ha lärt sig att han borde knipit igen. <laughs> Men det gjorde han, han traskade på. <laughs> ja. Och det blir bara tydligare och tydligare att han fattar mindre och mindre. Men inte fan, vad han vet att hålla käften. Steg. Historien om Sveriges kristnande. Det blir, nu blir det Ansgar, det, det handlar om Rökstenen alltså. Mm. Ja. Och, och det går ju liksom ihop allt det här nu. Handelsvägar, strategiska naturresursflöden och, och, och där är man ju nere då nu på... Äh, jättelångt ner alltså. Vi kommer ju... Ja, ja för fan nu är vi nere på... Ja, sju av då som äh. vi kallar, men det. det verkar ju som att vändeltiden eh, var nog lite tidigare. Det, det verkar som vikingatiden började lite väl sent. Ja. I, ja. I det här landet. Den bara, alltså, ja. officiellt så kristnades ju Danmark då fanns ett hundratal år innan Sverige. Mm. Vilket verkar lite udda om du tittar på Rökstenen då som är från 850, det vill säga ja. likvärdigt med Mm. Och där är det är inte alls svårt att se påskmåltiden. Och... Nej, nej, nej. Så ja. Mm. Jaha, vi hoppar ner till eh, Sydamerika och konstaterar att brasilianska underrättelsetjänsten meddelat att de har fått underrättelser om att den venezuelansk armén skulle inleda en militär operation mot republiken Guyana. Den amerikanska militären har skickat trupper till Guyana i händelse av en eventuell attack från Venezuela. Det är ytterligare en front i den ja, amerikanska reguljära militärens görande lista alltså. Mm. Eller bok kanske. Ja. Ytterligare en av Investors filialer som det bara puttar ja. i. Brasilien är inte att leka med precis. Alltså. I fan halva Sydamerika. Mm. Och Venezuela som sagt. Vittumen. Eh, ja och de har nines, inte kolbeten, Nines något på Kållätra. Nynäs är nere? de har lastat avsvalt. Jaha. Ja inte i Venezuela alls ovanför där. Eh. Jaha. Man, står stille, men är inte med det står still i en av där uppe. Jaha. Vi lastade 30 000 ton bitumen där upp till Nynäshamn. Ja titta där. Jaja, titta där, man, där ja, ja. Kurra, så för fan. Kurra, så. Ah, ah, så, ah, så. Ah. Ja ja. Och det kan jag säga det var varmt. Fy satan var varmt det är att lasta bitumen Jaha. Mm. <laughs> Ja. Jaha. Anders Celsius hade Ja, födelsedag för ett par dagar sedan alltså. Mm. Okay. Termometerskala. Mm. Mm. Han sprang i sin ungdom omkring ute i då, nuvarande Haning i alla fall. Det här var ju tidigare, det här var ju en, en ja, 1701 1744. Det och på, på Celsius där då, och sprang han runt ute på Skogs Ekeby herrgård hette det här, då. Faktiskt. Det är namn, och, jag Ja, det har jag bott under ett, något decennium sådär. Mm. Ja. Lyckligaste tiden i ditt liv. <laughs> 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 Ka ja. Kanske inte hela decenniet. Nej, inte hela Nej. Så, Ja, då. Andrea Doria kommer upp bland de här båtarna av världens skepp då. Och, och, mm. ja. jo då. Vad ska man säga? Mm. Ja, och då säger man med Stockholm. Ja, men det kan man säga va? Ja, jag tror jag la in en bild. Ja, in en bild där Hon hade kört in i sidan på honom. Ja. Och du vet, det är ju ingen då. De har mölat på fan. Det är ju 40 meter stäv som har försvunnit på Stockholm. Ja. ja. Och då var den så sagt var äh, isbrytningsförstärkt. Ja. På Stockholm alltså. <hör> Reell ram hade hon kan man ja, säga. Ja, det kan man säga. Mm, trots att de var ett civilt fartyg. Mm. Men kommer man från ja. isiga länder så gör man. Ja. ja. Mm. starka italienarna hade idéer där efter andra världskriget. Mm. Ja. Det var någon som plockade ur dem Ja. Och det verkar. Mm. Ja och Erdogan höjer naturligtvis tonläge mot Netanyahu och kallar honom för Gazas slaktare. Alltså, tänk att han och, och, och herr Netanyahu alltså, inte kan liksom, ja, komma överens då i det här. Alltså, Den djupa staten har alltid bestämt isel Israel säger ju Netanyahu och, och Turkiet har ju inte Devlet och det vet ju Erdogan att om har kan om. Och de har samma operatör för kärnteknologi ja. inom respektive telekominfrastruktur. Men de kan liksom inte klura ut riktigt ja. vad det är för problem de har alltså. De är helt dumma i huvudet. Vet du. ja, det måste vara så. Ja, ja, för fan. De är efterblivna ja. rätt om, och. Mm. Eller så är det ett stort jävla teaterspel. Ja, det kan ju vara det faktiskt. Pa pausunderhållning ja. kan man kalla det, för det Ja. ja. <laughs> ja. Ja, det är det. Ja, de Men de är helt överens om att djupa staten existerar. Ja, det tror jag att de kan säga vara. Och då, då, då kanske de i sin problemformulering utgår ifrån det också. Det vet man ju inte. Nej, de har ju inte sagt något. Mm. Så är det. Mm. Det vi nog bra det där också. Jag såg nåt jävla interiär skoj nu. Från New York, tror jag det var. Mm -hmm. Det var ju en stor demonstration, är för Hamas. Uh -huh. Och den var fan en utan de här hamas Jag Tror du fan att han hade ett stort plakat med ett hakkors Ja, mm. <laughs> ah. ah, jag vet inte vad jag ska säga. Men det var åtminstone i inslutet i en vit cirkel mot röd så det, det har inte riktigt gått så långt än. Men nej, vi är på väg. Ja. ja. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Nu. Nej, det är... Alltså, vi, vi, ja, vi är ju i ett läge mångt och mycket nu, tycker jag. Måste jag säga någonting om det här så vet jag inte riktigt vad jag ska säga. För om du inte förstår det här nu, som för mig är så uppenbart så mm. då får du fan förklara vad det är som är så svårt att förstå. Mm. Ja. Samtidigt är det ju så att vi måste ju liksom böja oss nu och, och... hjälpa till. Det, det är ju så liksom. Det är inte nu det är läge att hålla käften liksom. Nej det är ju inte det. Faktiskt det är det inte. Men igen, jag hamnar i en jävla konstig situation alltså. När, när, jag förstår men du måste förklara vad det du inte förstår då. Ja. Då ska vi börja. Finns det en djup stat liksom Vi kan börja där. Ja. Det är systemet skuld. Att, mm. äh, har Ericsson kontrollen över telekominfrastrukturen i 84 ja. länder eller inte? ABB? Mm. Vad är det du inte förstår? Mm. <laughs> Tala om det alltså, man, man, I och med att det här är ett folkbildningsprojekt så kan man ju, kan, kan vi ju säga så här då, att det hela bygger nu så att säga att situationsanpassa sin pedagogik i det här alltså hela tiden. Och, och det blir ju någon form av läges anpassning. Alltså man kan inte hålla på och älta om långa komplexa strukturer historiskt sett. Och... Och det, Ibland... blir, det blir ju... Jag menar, någon som förstår väldigt lite. Det är inte läge att dra hela 1900-talshistorien på en timme då. Det, det, då får man hålla sig till enklare, kortare mm. grunder som sedan går att utveckla naturligtvis. Men det som är så fantastiskt nu för det och, och det som Ja, är, är det sköna liksom i det här det är att allt fler kan se det här och koppla ihop det genom att ta ja. då kanske 3-4 punkter eller 3-4 perspektiv som du just räknade upp. Va? Och, och mm. se hur de har utvecklats över tid då. Mm. I förhållande till till exempel då en viss familjs, eh, ja prioritetsordningar där. Ja, familjen och, Andersson. Och, ja och de har ju liksom inte förändrats Sen grundarens dagar alltså? Nej! Dynastins grundare alltså? Det verkar ju uppenbarligen inte så faktiskt. Nej, det verkar ju inte de, så. De sitter ju ändå där de gör. Man kan väl säga att de har ju trots allt gagnats av allt det här de senaste 150 åren. För de sitter ändå på den positionen. Mm. Fast nu är det ju färdig och nu ska den här skiten ner. Mm. Men fram till dess så... Är det. så... Fram till dess så är det inte den familjen som är tjänat minst på världsutvecklingen. Mm. Ja och den här månaden som kommer nu, alltså den här decembermånaden, då vet vi ju inte liksom hur mycket tid, eller fart liksom, det här tar alltså. Det, det vi vet Nej, är att när, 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 när 2024 börjar då vet vi att då kommer det ta en helvetes fart för då är det massor med saker som ska göras. Mm. Och, och det ska mm. göras tills dess, ja om ett år framåt då. Nu alltså. Mm. Ja. Och då är det 11 månader kvar då när det år, nya året börjar. Det är inte exakt lite grann alltså. Nej det är fan en hel del. Men vi får se ja, också ja. här ju stundar av juletiden. Och mm. vi har en härd nere i... Ja, vad ska vi säga? <laughs> Julens huvudfigurs födelseort. Ja. Vi får se om... Ja, vi får se. Vi får se. Jag trodde du menade David Batra. Ja. Nej, det var fel faktiskt. Om det skulle <laughs> inte han vara julvärd? <laughs> ja, det skulle han väl. Men det var, det var inte han jag tänkte på. Även om det är den historien jag tänkte på, Det finns David där med. Ja, ah, ja. Så, Så där då. Mm. Men, ja. Ah. Ja, vi får se, som sagt vad Vi får verkligen se. Det mm. får vi göra. Ja. Men det hade ju varit för jävla bra om folk mer i, i, i gemen kunde förstå att det där debaklet nere i Israel och Mellanöstern det har extremt lite med religion att göra ja. vet, faktiskt. Ja. Det har mer med naturresursflöden att göra hela vägen ner till... Det har alltid varit så på något vis. Alltså. Ja. Mm. Geografin är, har varit som den är ganska länge. Ja, ja och, och re, re, religionen har varit som den har varit också länge. Är så är det också. Ja. Definitivt. Och det, framförallt har det använts som det används. Ja. Hela tiden. Ja, faktiskt aldrig något annat. Ja. Sen har det sen Igen, möj möjligtvis då kanske väldigt, väldigt tidigt det var bra och altruistiskt men det sa bara swish. Ja. Så blev det kapat och så blev det egennyttiga intressen som ja. körde. Ja. That's it bara. Tyvärr. Ja. Tyvärr, tyvärr. För det, det är också så, här. men det har framgått, men det kan man att göra klart också att jag har ingenting emot religion per se sådär. De andliga traditioner som jag har tittat lite, det står massa bra saker ja, i dessa böcker. Ja, lite det. det står en nej, det är inte nej. det. Det står en hel del skit också, men det mycket ja. bra också. Jag tycker absolut inte att vi ska bara bränna religioner. Och nej, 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 inte nej, vad vi nej, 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 Men nej, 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 Alltså det är rätt vara för kategorisk i det här utan att till exempel vi, vi gillar vår kristna hit och dit. men Vadå gillar mm. vår kristna? Man kan väl, för En normalt tänkande människa fattar väl att Nietzscheanska trosbekännelser är ett arrangemang för att kunna korrumpera kristendomen. Införandet ja. ja. av heliga trefaldigheten och tredagen. Ja, Problemet med det är ju att de flesta människor känner inte till det där överhuvudtaget. De vet inte ens att det har funnits så 325 nästan. Nej, Nej. alltså och, och, kristendomen var inte ens tillåten före 313. Mm -hmm. ja, och den som, och god, är... de, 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 de som drog, drog igenom det här det var Konstantin den stora alltså. Mm. Och, och, och då, eh, ja, Atanasius, då. Mm. Och, och ja, han var ju en maktspelare av rang alltså. Och det det man, det gjorde, så, ja. man gjorde så, man förbjöd alltså vissa evangelier, de grävde man ner helt enkelt. De var Döda mm. havsrullarna. Mm. Ja. För, för de mm. motverkade då att man kunde införa då att eh, Jesus var på något vis eh, någonting annat än en vanlig människa i skapelsen. Och, mm. och, och det var ju liksom... Eh, ja, det var Atanasius och Konstantins idé om hur man skulle få det här mer svårförklarligt helt enkelt. Mm. Ja, alltså, du kan ju för inte ha en religion som säger, säger till människor att söka dig själv. och, ja. och, och finna. Mm. Det, det går bara inte. Du mm. måste ha en religion där människor ska ja. söka utåt sig mm. själva. Trots då att Jesus själv står och säger att det finns inom er. Ja. Och jag menar, det är också. Titta på vilka andra traditioner och religioner som helst. Mm. Alla har det. Mm. Minsta gemensamma nämnare, söker efter den. Då kommer du hitta att alla har en version av den gyllene regeln. Det vill säga behandla andra som du behandlar själv. Och alla har texter om att sök inåt. Ja, men så. Det är, det är så. Det, är... Mm. Ja, det, där, det där är ju liksom lite... Hjärndött. Lite... Ja, hjärndött är det också, men det blir lite kluvet på något vis. Sådär, att... <laughs> Just, <här> man, man kan liksom inte... Och, och, och det är klart att det väcker, växer sådana vindar nu. Vi vill ha det svenska Men alltså, vi måste kanske ställa oss frågan... men är det svenska? Okej okay, okay då, vi säger så här. Vi vet att Stockholmsbyråkratin har funnits i, enligt den här engelska spelexperten, i alla fall 350 år. Och det vet vi också. Så ja, vi... Fel. Det har funnits över 400 år. Ja, men så alltså. Det, det, det spelar ja. ingen roll. Men okej okay då. Vi... Nu är vi nere där, hur långt bak... Så det kanske inte har varit sådär jävla hundra. Va, vad sa de om Finland till exempel? Hade de haft självständighet eller var, var de någon slags jävla trälar för aristokratin i, i Sverige? Svenska syndafloden så är de i Polen. Ja, kanske vi skulle ta tag i den delen och gö, göra om och göra bra. rätt. Liksom. Mm. Den där självbildsrevisionen, det har aldrig varit bättre läge än nu. Nej, det har ju inte det. Mm. Faktiskt. Som, som kollektiv, men det blir ingen kollektiv självbildsrevision innan mm. individerna sätter igång. Mm. See, det är bara så. Mm. Det är precis Faktiskt. som Donald Trump säger i den meningen. Det handlar om att vi själva ska ta ställning mm. till våra egna känslogrunder och värderingar som vi har Ja vad ska du annars ta mm. ställning mot? Mm. Eller för? Liksom. Ja visst. Ja. Ja, men vad, vad, vad ska du utgå ifrån om inte dig själv? Nej, och, och det är det här att vi, det bär ju lite emot och speciellt då man vill vara stolt svensk. För vad då liksom? Mm. Försök det, det, det liksom. vara en stolt människa egentligen om du nu ska jag vara stolt över någon. Ah, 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 ah. Jag har aldrig det där med stolthet. Ah, det är ju gränser till högmod va? Det är ju en dödssynd sägs oh. ja, det ju. Man kan väl säga så, så, så fort du är stolt över någonting så är du inte sådär skitbenägen att ifrågasätta det i alla fall. Så men du löper så en så. garanterat större risk att trilla på arslet? Ja självklart mm. om du inte vill du ifrågasätta dina föreställningar så lär du snova på dem till slut speciellt ja. om de är barnföreställningar. Det, ja. det kan inte ens bli på någon annan sätt Nej. Faktiskt. Ja. ja det är ju speciellt. Hyfsat. Hyfsat ja. så. Vad tänker du? En spaning då inför nästa vecka? En spaning inför nästa vecka? Mm. Det här det ju så långt fram i tiden tänker inte jag. Är så här mm. Jag är svensk. Men jag tror och hoppas vi kommer få höra lite mer om regeringskansliet. Men det tror jag också. Jag tror på något mm. vis att eftersom vi har den här proposition 74 då. Mm. ja då, då tror jag den är ägnad någonting alltså. Ja, alltså det, det kan ju inte vara första gången de sätter mm. låga regler på plats för att inte använda dem. Det tror jag inte. Faktiskt. Det, det är nog tänkt mm. att använda även den här gången. Ja, jag undrar hur det... Ja. Jag skulle säga att det måste vara några som är oroliga på regeringskansliet. Ja, det kan man ju hoppas, faktiskt. Inte, inte så att jag önskar människor är oroliga, men de borde fan vara det. Om ja, de är inte bättre alltså. Och det, det kan ju vara jävligt sent för många. Det är väl aldrig för sent att bättra sig. Men det är klart har du jobbat i 40 år och ja, då har du gjort det. Ja. Vad fan ska man säga? Och vem vet hur mycket som är dokumenterat av allt i arbetet? Hur mycket av den och den kommunikation man har ägnat sig åt? Om det kanske visar sig att man inte alltid har haft det allmännas bästa för sinnet. Det faktiskt har faktiskt varit så att man har sprungit i barner som representerar enskilda intressen. Mm. Inte så mycket politiska intressen så som oron går här nu tydligen då i media. Mer privata intressen, enskilda intressen. Som ja. Och mycket sällan har de sprungit de här för att de inte har tyckt de har tjänat på det. Helt jävla givet. Ja. Det är ju så. Men alltså, man kan säga så också, har du nu jobbat i 40 år där och vet med liksom att han är mm. fan, kanske var Du sitter på en jävla trumf också för du ja. vet vad du har gjort. Mm. Och du vet, du kan berätta saker för andra människor som de också får veta. Det. Mm. Ja, det blir nog en speciell jul, är... det skulle jag vilja påstå i alla fall. Mm. Det håller vi i sagt nu några år i råd här, att den här julen blir, Och det har de varit. Det har de blivit också. också. Men nu, nu tror jag det är kulminerar det jävla nog. Ja. Oh. Man, man kan säga här, Jag tror nästa jul igen. Blir nog bättre än årets. Det tror jag. Ja, det tror jag också. Faktiskt. Det känns det tror, jag, det. tror jag också. Det tror jag. Den här kan nog gå lite grann i moll helt enkelt. ja. Mm. Det känns som att det ligger i även, även om det kanske blir vit och kall som den bör ska vara här uppe mm. så kan det nog vara lite mollig ändå. Ja. Det är inte möjligt. Ja. Vi får, se. vi får se. Ja, kära du. Då ska vi anse att vi har gjort den här veckan. Mm. Sådär och eh, som alltid ett enormt tack till er som utgör förändringen som vi vill se i vår omvärld och lägger ner så mycket energi på det här. Och som sagt, det blir inte särskilt lyckat om ja, det framstår att vi inte engagerar oss. Det kommer att bli väldigt, väldigt, väldigt misslyckat. Ja, och det här bygger på engagemang enbart. Inte, inte nödvändigtvis då ett sånt engagemang när man springer ut på gator och tar och gator och skriker. Ja. Nej. Ja. Och, och sen samtidigt då ett litet varningens finger i luften då så här för ja, vad ska vi säga, det här, det här med defaitismen och det här med att ja, då kommer någon annan och bestämmer här. Jag tror inte själva poängen ska alltså, någon annan ska komma hit. Det ska bara vara nog mer klart att eh, vi har inte den valfrihet vi har trott oss ha. ha. Och, och det har vi aldrig haft alltså. Så är det. Och, och därför är vi inte mogna att ta det nu eftersom vi försatt eller har försatt oss i den situationen som vi har försatt oss. Ja. Genom att inte ha ett engagemang. Alltså har, man, har man då ett befolkningsmässigt engagemang som tillåter framväxten av Eh, jordens kanske mest kor korrumperade statsskick. Mm. Alltså mest institutionaliserade. Då får man finna sig och få en förmyndare troligtvis. Eh, ja, speciellt när det här har gått ut över omvärlden då. Halva befolkningen säger sköt dig själv och skit i andra. Jag menar det är inte att ta ansvar för varken sin omvärld eller, sitt, eller, eller samhället alltså. Utan det, det är liksom Ja lite grann det där... Hur, hur ser det där ut egentligen? Sköt dig själv och, och, och skit i andra. Det finns ju skockvis med sånt här. Mm. Och... och mm. Ja. Och är alltså det Ja. Och, och det är alltså inte särskilt lyckat. alltså Det är inte kollektivt lyckat, nej. Äh. Och, och sen samtidigt tror att det inte finns, eller spela att man inte tror att det finns då, om vi säger så, så här illasinnade krafter. Som är beredda att ta till de metoder som krävs för att gynna sig själva. Ja, och tror man att det är så får man, jag vet inte, det är bara naivt alltså. Det är, ja. det är liksom... liksom nej, jag vet, det, det kan inte finnas någon som på allvar verkligen tror det. Nej, det vet jag inte jag. Men... Förutom väldigt, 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 väldigt små barn. Oh, oh. Eller? Oh, oh. Ja, ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Mm. Alltså. Ja. Oh. Men även om de inte tror det, så många uppför sig som de tror det. Mm. I alla fall. Mm. Mm. De kanske inte är helt ärliga mot sig själva, så kan det också vara. Men det mm. vet jag inte jag. Nej. Faktiskt. Fantastiskt hur som helst. Och mm. med det så önskar vi väl tittarna en fantastiskt trevlig helg så här Absolut. den första december. Ja, mm. glöm inte tända ett ljus på söndag. Ja, Trevlig helg och glad advent, första advent på er alltså. Mm. Så, så hörs det. vi senast på måndag. Trevlig helg. Ja.